Hur känns det här då? Känns det bra? Det känns bara bra, ja. Vad var det höjdpunkten, tycker du? Ja, det är svårt att säga. Men jag tycker gemenskapen känns väldigt. Ja, vi drar oss vidare här, tror jag. Ni är välkomna. Vi gör en liten gående, försöker att fånga upp lite folk som är på väg till Påverkanstorget efter förhandlingarna.
ska prata med lite olika folk om hur de känner för det som har hänt på förmiddagen och det som de är på väg till nu. Vad säger du till exempel? Hur tror du att det här känns? Vilken fråga? Eller? Ja, det är första gången jag är på en kyrkokonferens. Jag tycker det är jättespännande. Vilken församling representerar du? Kungsörs baptistförsamling. Kungsörs har du? Jajamän. Vilken fråga tycker du är mest spännande? Och jag tycker namnfrågan är väldigt spännande. Så vi får vänta ett tag innan det blir beslut på den. Vad tänker du om det här med namn då? Och det är ett blandat. Det är ett trosamfund som ska få ett namn, så att gemensam framtid skulle ju funka. Alltså det behöver inte heta kyrka, känner jag, som många andra trosamfund heter. Vad heter du? Peter Mellgren. Tack ska du ha. Burkigt. Jag testar igen. Ska vi se. Jag kan lyssna inte det. Det här är inte så lätt. Ja. Nu är det jättemånga som är på väg ur cellhallen här i Linköping. Och förhandlingarna har slutat för dagen. Så där. Ska vi se om vi kan få lite bättre ljud. Det har varit lite besvärligt att höra. Men ja. Men jag ställer mig här så kanske det går lite bättre. Vi ska se om vi kan testa så att vi får lite bättre ljud. Funkar bättre nu. Okej. Jaha, hur har det här varit då? Tycker det är mycket intressant. Mycket intressant. Vad har varit bäst nu? Ja, jag tycker det är bra att vi har så stor enighet i frågorna. Och nu har det varit mest presentation utav det vi ska besluta imorgon. Men det känns gott tycker jag. Bra att vi får vara ihop. Vad heter du? Jag heter Björn-Åke Hult från Donsö. Utanför Göteborg. Ja, här står ju någon mer. Vad heter du? Per Roger. Och ja, vad har du med dig från den här förmiddagen? Ja, det var en bra fråga. Så här, apropå, nej, jag vet inte just nu vad jag har. Jag försöker samla ihop mig en del för att så småningom komma fram till vad jag vill och vad jag tycker. Men just nu så har jag inte. Just nu håller vi på med och lite fördiskuterar 2013 års konferens som jag ska försöka vara del i kanske. Okej, men du, vi har ju ändå lyckats göra ett kyrkoledarval. Har du någon kommentar till det? Ja, det är bra. Det är jättebra. Det var jag nöjd med redan när jag fick förslaget. Jag tycker att man har... ja, det är väldigt bra. För att vara nöjd. Jag är nöjd. Vi får se om det är fler som är nöjda. Får man fråga dig? Vad heter du? Monica Martinsson. Är du nöjd med kyrkoledarvalet? Ja, visst. Det tycker jag är roligt. Bra. Vad tar du med dig från den här förmiddagen som har varit av andra frågor som du tycker varit intressant?
Vad ska vi ta? Det var mycket, men mest intressant. Vilken församling kommer du från? Från Bengts missionsförsamling. Ja. Och nu ska du gå på påverkanstorg. Ja, det ska jag göra. Ja. Jag tänkte jag. Ja. Och medlemskapet. Varför är det intressant? Jo, för vi i missionsförsamlingen är ju inte, i missionskyrkan är ju inte vana vid att då på medlemskap. Och jag tror att förslaget att låta det gå på remiss ett år är bra ändå. Så att det blir väl förankrat i ett beslut. Ja, vi cruisar väl vidare. Får vi se. Hej. Vad heter du? Louise Thoresaroth. Du, vad har du med dig från den här förmiddagens förhandlingar? Ja, roligt att vara här och se vad det kommer att leda till, alltså gemensam framtid. Man har haft hela sitt liv i missionskyrkan och sen är det bara roligt att vara med från början igen. Ja. Ja, på något nytt. Var du nöjd med kyrkoledarvalet? Ja, det var jag. Och nu ska du gå på påverkanstorget. Finns det någon särskild fråga som du tycker är särskilt intressant där? Ja, vi har ju diskuterat en del i styrelsen hemma och tittat på. Dels handlar det om medlemskapet som vi har tittat på en del. Och dels handlar det om det här med barnmedlemskap som vi har tittat på. Och ja, lite grann andra. Vi har tittat på lite olika saker där. Ja. Tack! Ja, nu står jag då precis framför den monter som handlar om motionen om teologi och språk. Och här är det flera stycken som står och skriver sitt namn. Och du är en av dem. Vad heter du? Jag heter Anders Karlhed. Och du har just skrivit under på bifall här. Mm. Egentligen så var det här bifall båda två. Kan man säga. Men jag tyckte om att kyrkostyrelsen tog det här på allvar och verkligen höll med om alltihop. Och det gillar jag. Och jag tyckte framförallt att det var en väldigt angelägen och välformulerat förslag. Som inte man hör så många av. Eller man hör inte av det där med språket och hur vi tolkar våran tro i den här tiden är väldigt viktigt, tror jag. Var du annars nöjd med förmiddagen? Ja, jag är jättenöjd. Nöjd med kyrkoledarvalet också? Ja, mycket. Mycket nöjd. Ja då. Vilken församling mer representerar du? Herrljunga i Västergötland. Ja, och du heter? Anders Karlhed. Ja, tack. Mm. Tack. Ja, jag tror vi tar oss vidare här. Det är väldigt många som har samlats runt den här den här montern som handlar om dop och medlemskap. Det blir svårt att tränga sig in här rent av. Det är en stor samling som tycker att det här med dop och medlemskap är en intressant fråga, alldeles uppenbart. Vi får se, vi kanske kan tränga oss in ändå. Ska vi fråga vad är det? Det tror jag beror på att folk anser den här frågan viktig. Det är trons frihet eller hårda regler som gäller. Och jag tror att det är väldigt många som tror på att tron ska uttryckas fritt och inte bildas för hårt vid paragrafer. Det tror jag. Där kan det bli rätt mycket diskussion om, gissar jag. Ja, om kyrkostyrelsen hade stått kvar vid sin ursprungliga formulering om att avslå vår och liknande motioner, då tror jag det hade blivit hårt. Nu har de tagit förnuft till fånga och sagt att motionen
är besvarad i och med att de har sagt att vi har helt enkelt inte hunnit med, men vi ska jobba vidare med den här frågan. Och du heter och representerar? Bernt Jonsson, representerar Uppsala Missionsförsamling. Och är du annars nöjd med förmiddagens kyrkoledarval? Mycket nöjd, mycket nöjd, ja. Ja, vi är nöjd till. Vi har fortfarande inte träffat någon som inte har varit nöjd. Vi får se om vi hittar någon. Jaha, ja. Vilken fråga tänker du liksom fundera över? Vi står här och bläddrar. Ja, vi tittar bara lite. Ja, vad är det som är intressant att diskutera? Nej, men det är klart det här med dop och medlemskap är ju intressanta frågor. Sen, vad tänker du då om det? Just den här frågan. Ja, jag vet inte riktigt. Jag tycker kanske inte att jag är tillräckligt insatt för att diskutera det så här, men jag passar. Han passar. Det är okej, tycker jag. Jag vill bara tacka för onsdagskvällen. Det var det bästa hittills, måste jag säga. Det var så fantastiskt bra. Ja, det var. Ja, ja, det tackar jag för. Jag sen undrade frågan, var hamnar det här någonstans? För hon blev intervjuad förut. Ja, det hamnar ju på Gemensam Framtids hemsida, kan jag säga till dig. Ja, det låter ju trevligt. Ja. Tack ska ni ha. Jaha, ja. Och Anders Mellborn, han kan man ju inte motstå. Nej, vad ska jag kommentera nu då? Fråga, tänker du engagera dig på det här påverkanstorget? Alltså jag har ju mitt eget påverkanstorg på sidan 2 i sändaren, så jag tar inte mer. Jag är här. Man kan säga att du är utom tävlan. Tävlan, ja. Okej. Det är ju en fantastisk idé, va? För tror jag ska bli så högtidlig som Erik Amno säger att för svensk demokratiutveckling. Och det är ytterligare en sån här sak som jag tror framförallt har vuxit fram i våra krets. Och det är en rolig sak att man har på den första konferensen med när det är Gemensam Framtid också. Va? Det, du är det inte. Men ja, vi har ju gäster och kamrater här från förlaget och andra. Det är ändå lite imponerande. Detta är ju Sveriges största demokratiska ombudsmöte. Och varför är det det? Det borde ju kunna ha funnits fler andra stora ombudsmöten i Sverige. Man kan väl säga att jag ska ändå inte vara allt för så där skrytig. Va? Att vi är tillräckligt små för att tillåta direktval via församlingarna på det sättet. Medan de riktigt stora fackföreningarna så där har ju hamnat i indirekta modeller, och det är kanske oundvikligt för dem, men det är väl ändå samtidigt kopplat till den här grundidén i den församlingstradition som finns i Gemensam Framtid om den enskildas deltagande, den församlingens betydelse. Och det är klart, i en mer hierarkisk kyrkostruktur eller med ett starkare ämten och sådär, så får man inte samma typ av demokratiskt deltagande. Det är ju ändå skillnaden, så att säga. Ja, det kan finnas argument för och emot, men det här är ändå en tradition som är viktig att den fortsätter. Men du, och känner du dig nöjd med kyrkoledarvalet? Ja, det har jag ju sagt i förväg. Att det är ju med tanke på hur besvärlig den processen var, så är det ju verkligt hur vi alla tycker är nöjda med det som har. Och tro på det tycker jag man kände ännu mer idag. Att de har, tycker jag, om man nu ska psykologisera människor, vuxit under de här månaderna sen de nominerades på ett så lite intressant sätt. Tack Anders Mellborn, chefredaktör på Sändaren. Jaha, och här har vi ju som på beställning en linslus. Ja, det vill jag inte påstå. Svanell, vad har du med dig från den här förmiddagen? Alltså jag tycker det var det här enhälliga stödet för våra nya kyrkoledare. Det känns som en fantastisk start på den här kyrkan. Att vi nu valt Lasse, Sofia och Olle som våra ledare. Och den uppslutning de finns, det bär jag med. Och så tycker jag det är väldigt trevligt att
ha den här konferensen. Det är en trevlig stämning. Nu har vi inte börjat med några debatter än. Så vi får se det efter med det. Men jag tycker det här är väldigt bra. Jag känner mig väldigt tillfreds med arrangemanget, med alla praktiska saker. Och inte minst då som sagt valet av de tre. Finns det någon fråga som du tror kan det bli lite debatt om då? Ja, regionfrågan blir väldigt mycket debatt om. Och det är så här en folkrörelse ska fungera. Jag tycker det här initiativet med påverkanstorg är jättebra. För att då finns det en chans att påverka. Och så är det klart, har vi styrelsevalet och där kanske man, hoppas jag, att man inte tittar på gamla samfundstillhörigheter utan att man tittar på vem är bäst för det nya samfundet så att vi vågar tänka nytt. Tack Dan Svanell. Men här har vi ju Margareta Ingelstam. Aktivisternas grand old lady. War is over. Vad är det här? Har du gjort den själv? Nej, det har jag inte gjort. Utan jag köpte den i en sån där tjusig modern butik. Ja. Ja, och alltså fredsmärken finns det ju överallt. På sjalar och t-shirts och allting. Men jag tyckte den här var passade mig. Därför att jag tycker att man ska verkligen tänka war is over. Därför att då får man fantasin som det står här nere. Imagine peace. Att det är, då kommer det väldigt naturligt. Jag vet ju och gissar att du tycker att en av de stora viktiga frågorna som den nya kyrkan ska arbeta med är just fredsfrämjande aktioner och aktiviteter. Kan du säga någonting mer om det? Får du någon slags vibbar av att det är fler än du som tycker det? Jag är absolut säker på att det har hänt väldigt mycket de senaste åren. Och att nu det här positiva svaret som kommer från styrelsen är ju väldigt uppmuntrande. Och samtidigt så har vi gått in i ett nätverk där vi verkligen nu ska flytta över. Alltså det som vi är överens om, 15 organisationer, är att flytta över en tyngdpunktsförskjutningen på militära insatser att lösa konflikter. Det har de visat sig att de inte kan. Och istället är det civila samhällsorganisationer som kyrkor och andra som kan faktiskt bidra på alla möjliga sätt. Och jag har just lyssnat på vad missionskyrkan gör i Ryssland och blev otroligt imponerad. Eller hur? Ja. Jag kan ju inte låta bli att fråga också om hur du kände inför kyrkoledarvalet. Ja, men det är klart, alla de där tre vet jag har freden i sitt hjärta. Och jag tror att det är ett paradigmskifte på gång i vår kyrka. Och att vi ska göra som styrelsen säger, att vi ska vara i fronten nu för fredsarbetet. Vilken församling är det du representerar här? Abrahamsbergskyrkan. Mm. Tack. Hopp. Se vad vi hittar några för här. Nej, jag kom precis. Han kom precis. Han har inte hunnit att tänka till än. Jaha. Här står du och Facebookar eller? Ja, nej, jag smsar till hemmaplan. Jaha. Vad... Ja, du argumenterar som bäst för Dan Brännström som ny styrelseledamot. Jaha. Han har alla de kompetenser som jag tror kommer att tillföra styrelsen väldigt mycket. Okej. Ja. Och det är... Det är hans revisorskompetens, ordning och reda, men det är framförallt hans som människa. Otroligt duktig. Han är med och städar kyrkan, han kan predika, han spelar cello, han har ett helhetsgrepp och han ser människan. Det var ju väldigt mycket reklam det här. Nej, det var inte tanken, men ordet är ju fritt. Ja, det är så vi jobbar. Kan man säga. Men här har vi ju, här har vi som jag känner igen.
Som jag senast såg i byggarbetarhjälm. Ja, ja, så var det. Vad heter du? Magdalena Gustafsson. Hur känns det här idag då? Idag, jag tycker att Påvägens torg är ju alltid lika spännande. För det är här någonstans som man får reda på det man egentligen vill få reda på. Vad vill du få reda på då? Hur folk ställer sig till just den juridisk person på regionerna är väl det som jag känner att jag är mest fundersam över. Så. Men alltså, finns det någon fråga mer som du tycker är intressant mer än med regionfrågan? Ja, men alltihopa är ju jätteintressant i huvud taget att på att skapa en ny kyrka liksom. Så det är ju, det är bra. Det är väl den stora grejen, eller hur? Ja, precis, det är ju det. Men du, alltså du ska, om jag kommer ihåg rätt, du ska ordineras. År nu då, eftersom Gemensam framtid har beslutat att alla som har läst färdigt ska gå och jobba ett år innan vi ordineras. Ett av 80 år eller vad man ska kalla det. Så att det är 2 år kvar. Men du ska bli pastor? Nej, diakon. Det är inte en siffra rätt idag. Det är samma sak. Säger du en gång till vad du heter? Magdalena Gustafsson. Vilken församling kommer du ifrån? Betlehemskyrkan i Göteborg. Tack ska du ha. Då ska vi se. Det ser ju ut som det var mycket medlemskapsfrågor där och mycket folk där. Vi ska se, vad har vi här då? Här var det förslag till stadgar för församling inom Gemensam framtid. Jag tror att vi rör oss lite. Jag tror vi får komma hitåt. Ska vi se, vad är det som händer här borta då? Ja, här händer det att jag råkar vara den stora belägenheten och representera Göran Bondesson som just nu kandiderar till kyrkostyrelsen men håller tal om vårt barnhem i Litauen för 100 konfirmander på Björkegården. Så att, då får jag ställa mig här och svara på frågor vem han är. Och plädera för honom samtidigt. Eftersom vår församling har nominerat honom till kyrkostyrelsen. Så är det. Okej. Men du, är du nöjd annars med de andra valen som har gjorts idag på förmiddagen? Ja, det får jag väl säga. Det var väl bara att marschera på. Det har gått ganska enkelt än så länge. Det blir nog lite svårare imorgon, tror jag. Finns det någon fråga, tror du, som det blir lite som hettar till er? Blir det någon diskussion någonstans? Ja, det tror jag. Och det är ju frågan om distrikts- och regionindelningen. Och, kan du förklara för mig varför just denna regionfråga ska vara en sån het fråga? Man tycker ju att det finns större frågor i världen och engagera sig i. Jag tror att det är vår svårighet att bryta upp ifrån det som är invant och känns bekvämast. Allt det som det ska vara som det har varit. Och om vi kunde ställa frågorna lite mer om vad vi ska ha den nya kyrkan till och sen söka en organisationsform som passar och stötta församlingarna i den gemensamma ansträngningen att predika Kristus för världen, så skulle vi kanske få ett annat resultat i slutändan. Det är nog min personliga åsikt. Men vi börjar ofta i fel ändan och ser vad vi kan skala av innan vi vågar att ta steget i det okända. Tack för det. Vilken församling är det du representerar? Jag är pastor och föreståndare i Järfälla missionsförsamling, Jakobsbergskyrkan. Ja. Ska vi hitta några fler kanske? Vi drar iväg och ser om vi hittar någon styrelseledamot till här som står på förslag. Här har vi en av dem då, va? Ja, du kan få stanna om du vill, men det var ju den här mannen vi var ute efter. Och nu fick jag ju lite hjälp här. Jan Peter Alm, du kandiderar. Just det, till kyrkostyrelsen, ja. Det stämmer. Vad fick dig att tacka ja till det? Ja, det var tunga påtryckningar. Hot och våld. Nej, inte riktigt. Men det var i alla fall, det var väldigt, ja. Och sen till slut så blev jag övertygad att det här kanske är en grej för mig nu när jag får mer tid och så.
Du har ju hört den här stora diskussionen som har varit att det är många som tycker att det är för mycket gubbar och det är för mycket gamlingar. Vad säger du då? Ja, då kan jag säga först, jag förstår inte varför du ställer den frågan till mig. Du tycker att jag är en gubbe alltså? Nej, men jag tror att det ska vara en spridning och det är det här också. Men alltså det här med åldersfixering åt det hållet, det är inte bra det heller. Och lika väl som det inte är bra åt andra hållet. Det ska inte vara bara ungdomar och inte bara gubbar och gummor. En mix. Och där kan jag bidra kanske med det. Tack. Då ska vi se om vi hittar någon mer ledamot. Vi har ju en till här. Ja, precis. Hej! Jakob Östervall. Absolut. Varför skulle man rösta på dig i det här kyrkovalet då? För att jag tycker om den lokala församlingen och jag tycker att det är viktigt att kyrkan stödjer den lokala församlingen så mycket som möjligt. Och jag har mycket idéer och kreativa saker som jag funderar på och har väldigt bra, väldigt erfaren på att jobba med styrelsearbete framförallt. Både på distrikts- och nationell och lokal nivå. Så du har suttit i både lokal församling i styrelsen och distriktet? I distrikt. Så jag har jobbat i lokal församling i distrikt också, dessutom. Men hur gammal är du egentligen, undrar jag då? 42, nej 23. 23 faktiskt. Ja, det är, så måste man ju börja tidigt med andra ord. Ja, men det blir så när man har bra ungdomsledare som är bra föredömen för en själv. Du, den här mannen nu heter Jan Peter Alm, han tillhör de som är över 40. De har ju fått ganska mycket på pälsen för att de är för många. Är det inte lätt att man kan bli lite åldersfixerad i den här typen av kampanjer? Jag tror att man kan bli det, men jag tror också att det tydliggöra att ålder också är viktigt att ha olika åldrar. Jag pratade om när jag var uppe så sa jag någonting om mentorskap och det tror jag är viktigt för alla församlingar att vi som är yngre lär oss av de äldre och de äldre lär sig av oss också. Så att jag tycker att det behövs en blandning av både äldre och gamla och de som är mitt emellan. Okej. Tack för det. Ja, då ska vi se. Vi hittar någon mer. Här har vi då ganska många som står här och vill diskutera regionfrågan. Nu kan vi se om vi har någon. Det här gick ju inte så bra. Men här har vi en som vi kan ställa svåra frågor till. Du, den här förmiddagen, hur kändes den då? Jo, det känns ju spännande med de nya kyrkoledarna. Och sen så kändes det väl som att den mesta spänningen kanske väntar till imorgon då. Men det är ju därför vi är här nu, för att surra om de här förslagen. Den mesta spänningen, säger du. Vad menar du då? Ja, men det är väl när de här besluten ska tas. Och det är ju lite märkligt att en organisationsfråga som regionindelningen kanske kommer att bli den hetaste frågan. Jag vet inte om det är ett gott eller dåligt betyg åt samfundet. Men det är väl det man tror. Men det känns som att det är mycket som behöver knådas för att det här samfundet ska börja fungera. Men det är väl en bra början. Man kanske skulle kunna förvänta sig att det var andra frågor som var hetare. Ja, lite så kanske. Men vi har ju en förmåga att fastna vid sånt som kanske har med organisation och så att göra. Men det finns nog mycket god vilja och god stämning och så det är väl det man får leva på. Och du heter och representerar? Jag heter Ann Lystedt och representerar Ansgars församling. Någon kandidat här, ser du någon? Jag vet inte. Har du någon i sikten någonstans här? Och här har vi ju en person som vi genast kan ta tag i och fråga hur det känns nu.
Det är ett sånt fantastiskt kaos, precis som det ska vara på ett påverkanstorg. Och mängder av frågor som diskuteras och penetreras. Och det är som det ska. Vad bär du med dig den starkaste upplevelsen från förmiddagen? Det kanske är en väldigt ledande fråga, men man vill ändå ställa den. Ja, det är valet av kyrkoledarna som jag blev väldigt glad över. Det förtroende som visats. Det kändes ju som ett väldigt, väldigt starkt stöd för de som blev valda. Ja, så uppfattade jag det också. Det känns väldigt gott att fortsätta arbetet med det för kyrkoledarna. Många verkar tro att den heta frågan, den enda riktigt heta frågan, kommer att handla om organisationen av regioner. Hur tänker du det? Mm. Jag har inte hunnit runt på alla regionerna än. Jag fastnade här vid regionfrågan där den frågan diskuteras väldigt. Men jag vet att det också diskuteras en hel del kring motionerna om dop och medlemskap och de frågorna som har bäring på det teologiska dokumenten. Mm. Vad säger du då, Paul? Vad bär du med dig från förmiddagen? Ja, det var ju dramatiken kring valet, eller snarare inför valet, hur det skulle bli, och skulle det liksom bli ett gott stöd. Men en väldigt lättnad och befrielse över att, ja, men här är vi ett, här står vi tillbaka bakom de som nu blir valda. Det var jätteskönt, en stor värme. Så det är båda gott för framtiden. Finns det någon annan fråga som du tycker skulle liksom bli en het fråga som du gärna att man ville skulle man skulle diskutera ordentligt i plenum? Ja, alltså det här med regionerna känns ju viktigt. Vi stod just om det. Och jag kan tänka mig att det här med att lyfta de anställda till en nationell nivå, det tror jag är någonting som man kan bejaka. Därför löneadministration och allting som rör kring det måste inte ligga regionalt. Det tror jag är en poäng att centralisera. Sen kan man fundera om det ska faktureras centralt och attestera småräkningar centralt. Det där måste man nog tänka igenom flera varv. Tack för det. Nu sticker vi. Ja, nu har vi ett väldigt trevligt uppdrag får jag säga, därför att nu ska vi sända faktiskt ett samtal med de alldeles färska och nyvalda kyrkoledarna för gemensam framtid. Ja, då har vi hamnat här i framtidsmonter där vi har väldigt fina förkläden upphängda från Kongo. Och vi har åtminstone vad jag kan se två kyrkoledare av tre på ingång.
Hoppas att hon är på väg hit. Och ja, vad kan vi säga under tiden medan vi väntar på henne? Vi kan säga så mycket att... Ja, du ska vara här nu. Det är alldeles helt rätt, för vi sänder just nu direkt. Eller hur? Att bli alldeles så överraskad av stundens ögonblick. Så är det ju just nu. Men vi väntar här nu på att det ska komma någon till. Ja, men det är kanske så här det kommer att bli, Ola Alkholm, biträdande kyrkoledare, att det är svårt att samla tre kyrkoledare på en och samma gång. Ja, det kan det ju vara, och samtidigt är det också så här att vi ska ju inte vara på samma ställe hela tiden heller, för då sköter vi inte vårt arbete, utan vi ska inte springa på samma bollar hela tiden, utan delvis jobba med olika saker, besöka olika församlingar, finnas med i olika sammanhang. Så det, men vi måste, så vi har en ganska tydlig planering för att så att säga mötas regelbundet varje vecka. Så finns det ju telefon och mail också. Det gör ju det, och många som vill tala med er den här stunden. Och ja, jag har pratat med många inne på Påverkanstorget och frågat nästan alla som jag har mött om de är nöjda med valet idag av er tre. Och det finns inte en av dem som jag har frågat. Det är rätt många som har sagt att de inte är väldigt nöjda. Hur känns det? Det känns väldigt bra. Jag hade ju anat någonstans att skulle bli vi tre, så att säga, då, efter att styrelsen kom med det här förslaget, efter att ha jobbat väldigt länge med det. Och samtidigt är det så att man kan inte veta någonting förrän det är klart. Och nu är det snart ett halvår sedan som styrelsen fattade det här beslutet, och nu det känns som att det är dags, att nu får vi börja jobba. På måndag tillträder vi, och det ska bli jätteroligt, jättespännande och också väldigt utmanande faktiskt. Ja, vad roligt att ni andra också kunde komma. Jag sa just det, att det kanske är så här det kommer att bli, att det blir väldigt svårt att få möjligheten att få er samtidigt. Men jag är väldigt glad att ha möjligheten den här stunden. Så varmt välkommen, Lasse Svensson, som är vald kyrkoledare. Det här blir en riktig sportfråga. Hur känns det? Ja, det är en befogad fråga, för det känns ju stort, och man känner sig väldigt överväldigad, och det är nästan lite förvånande att det blir så starka känslor också, för man, som Olle sa, någonstans har man tänkt att det kanske kan bli så här, men när det väl blir och det känns som ett starkt förtroende som visas oss, då slår det en nerv, så det är klart att man är väldigt ödmjuk inför uppgiften, och det känns stort på väldigt många sätt, många plan. Och Sofia, om du skulle kunna tänka dig att komma runt här istället, så gör vi en liten rockad. Då får vi nämligen en mycket trevligare bakgrund. Jag vet inte om ni har sett det, att vi då dagen till ära har satt upp nya roller med er på. Och det känns ju väldigt fint. Men hur känns det för dig? Jag känner mig tagen, tror jag. Och överväldigad, och... Det kändes väldigt speciellt att stå där och se alla dessa människor. Och redan igår kväll när tältet var nästan fullt, och kände tacksamhet och inspiration. Ja,
Bävar man en smula eller känner man att det här är liksom verkligen stundens allvar, eller kommer jag räcka till för det här? Tänker du så någon gång? Absolut, hur ofta som helst. Och den känslan har jag alltid med mig på något sätt. Och det är någon slags sårbarhet och sådär som... Så den känslan är på ett sätt inte ny. Jag lever alltid med den. Och vill väldigt mycket vila i det som morgonbönen idag sa. Det här att det är Gud i oss. Och att hitta styrkan där. Och vila i att kraften kommer till oss. Jag tycker det känns, måste jag själv säga, att det känns roligt att vara en del av en kyrka som vågar sig på ett helt nytt ledarskap. Och i mycket annat traskar vi i gamla fotspår, kan man säga. Men just i detta tar vi verkligen ut en ny kurs. Berätta någonting om hur ni har pratat er samman om hur ni vill vara tre ledare. Ja, vi har ju, dels har vi pratat en del liksom inför det här då, men det är alltid så svårt när det inte riktigt blir det allvar, eller hur är det? Men sen har ju styrelsen också haft en idé då. De har tänkt att vi skulle kunna, i och för sig ganska grovt, men ändå skulle kunna ha lite olika inriktningar och uppdrag och så. Så att nu när det blir lite på allvar så får man väl återkomma. Nu är det verkligen skarpt läge, så nu får man väl återkomma liksom med förnyad intensitet och verkligen börja nysta i detta. För det är klart att vi ska ju inte gå samtidigt, som du sa i inledningen här när vi kom, att det kan vara svårt att hitta oss samtidigt. Och så hoppas jag att det ska vara. För att vi behöver ju mötas, men vi behöver naturligtvis också dela på oss och inte gå omkring här som en trio, utan vi behöver se till att vi är väldigt operativa i våra tjänster. Så det ska vi vara naturligtvis. Och det är klart, då handlar det om att jag blir väl ett tydligt ansikte utåt, så att säga, både utåt mot samhället, massmedia kanske, men också mot församlingar, och ska resa en hel del. Det tror jag vi gör allihopa. Olle kommer väl hålla ihop. Ja, kommer du hålla ihop egentligen, Olle? Jag tänker ju att prioritera ganska mycket arbete på kansliet i Stockholm. Jag kommer ju att arbeta med ekumeniska frågor. Jag kommer att ha ett visst ansvar för det här med medarbetarfrågor, med rekrytering och uppföljning av pastorer och diakoner i gemensam framtid. Kommer också att besöka församlingar förstås. Vi har ju en särskild uppgift om att vi vill ha en god relation till exempel Svenska kyrkan, men även övriga samfund i det här landet. Och jag tänker också, så att säga, att jag skulle vilja ge ett bidrag till att gemensam framtid kunde vara en, så att säga, en tydlig röst i det offentliga samtalet. Och där har vi ju, det är lite kul att vi tre har ju haft ett uppdrag att skriva några olika saker, och det har visat sig att det har inte varit svårt för oss att skriva på oss där en av oss har gjort ett underlag och så har två kompletterat, och så har det gått ganska smidigt, så att säga, för vi har någon slags gemensam grundhållning. Får jag fråga, det är en helt hopplös fråga att ställa, men hur väl känner ni varann egentligen? Vad skulle du säga, Sofia? Mycket på intuitiv kunskap, och inte minst när det handlar om relationer, att på ett sätt så kan man lära känna en människa väldigt snabbt om det finns en connection eller sådär, en samhörighetskänsla på något sätt, och det tycker jag att jag har känt med er. Sen så har vi faktiskt tampats en del, och inte minst jag och Olle, men du och jag jobbade ganska så till och från i alla fall intensivt här under formandet av denna kyrka som vi nu i. Så att, men jag ser fram emot att lära känna er mer.
Har ni grepp om vem som har dåligt morgonhumör och vem som är kvällspigg och sånt? Är det på den nivån också? Alltså jag tror vi har inte kamperat så mycket ihop nu på det sättet så, men alltså vissa saker har vi ju liksom märkt att det är lite skillnad på oss såklart. Och då vill man ju gärna veta något. Ja, just det. Men, alltså jag pratar ju fort och mycket. Olle, han vill ju gärna i lite sken av att tänka efter och lite mer samlad. Så. Nej, men det tror jag också han gör faktiskt. Så att vi, på det sättet så är vi ju olika hela tiden. Sofia tänker ju ofta, tänker när hon får en fråga, det kan du testa nu, men så tänker hon ofta liksom och vänder på den och svarar liksom sådär. Man märker att vi är lite olika, tänker lite olika, men det är liksom själva poängen och det är liksom styrkan. Vi är lika på många sätt, men liksom inte på allt riktigt. Så va? Och vi använder skillnaderna som styrkor. Det är egentligen precis det som så här förut är byggt på. Var den idén att det är liksom inte tre bilder som ser likadana ut, men vi tar med oss styrkorna och vi använder det som styrkor just och fokuserar på det vi har gemensamt. Idag har jag pratat med en journalist som inte kunde så mycket om det här med Kyrksverige på en ganska stor tidning i södra Sverige som sa så här: ja, jag har förstått att ni har valt tre stycken biskopar, men och så ville hon veta då varför. Alltså man kan säga att hon hade inte riktigt pejl på historien och undrade liksom, är det för att det ska bli så mycket billigare då för er att alla de här kyrkorna ska gå ihop? Eller vad är själva idén och tanken? Och hon hade otroligt svårt att orientera sig i att här är det tre kyrkor som går ihop. Och hela, man kan säga okunskapen om vår värld av samfundshistoria och rötter och jag vet 100 års historia och mycket mer. Att den är ju väldigt låg och att det är ett ganska knepigt utgångsläge att bilda en ny kyrka i den här tiden. Vad tänker ni om det? Att den stora utmaningen är att vara kyrka. Och precis som du säger, att i det sekulariserade Sverige, och vad vi nu menar om det är så sekulariserat, det kan man ju diskutera, så är det det som är utmaningen, att visa att vi vill vara kyrka för och en kyrka som gör skillnad och som betyder någonting för människor, för vårt samhälle och för världen. Och då hela tiden i relation till också andra kyrkor. Vi sa det här på förmiddagen att när vi nu tar ett sånt tydligt ekumeniskt och gör en ekumenisk manifestation som vi gör på ett sätt, så förpliktar det också till att fortsätta visa stor liksom generositet och öppenhet till andra kyrkor och att vi fortsätter gå tillsammans. Alltså, jag tycker att få saker och ting billigare, det är bara en mycket, mycket, mycket liten del av det här om det än finns med. Men det är klart att det nya kansliet som vi bygger upp nu, det blir ju mindre än de tre gamla kanslierna tillsammans. Vi kommer ju framöver här bara ha en kyrkostyrelse. Vi kommer att på sikt spara en del pengar på det här, men det är inte därför vi gör det här. Det är en väldigt liten del av kakan. Det hon också frågade, det var ju om det hade med det här med treenigheten att göra. Att vi idag har valt tre kyrkoledare. Det var ju bara som ett exempel på hur det kan gå till i en journalists järnvindlingar när man försöker förstå vad man väljer och inte väljer. Får man ju säga då att det är ju ganska så positivt att hon kände till treenigheten. Eller hur?
Men jag menar, det här ledarskapet var kanske inte i första hand tänkt så, kan man säga. Men ja, bara som en anekdot egentligen. Jag tänker att de flesta som jag har talat med på eftermiddagen inne på Påverkanstorget har jag frågat om hur de kände efter kyrkoledarvalet, för att lämna frågan ganska öppen. Och jag har inte träffat en enda person som inte säger att det här kommer att bli kalasbra. Vi är jättenöjda. Det kan inte bli bättre. Det där är tre fantastiskt bra personer. Och jag tänkte att jag avslutar det här lilla samtalet med att ni får en liten chans att bara respondera på att folket verkar vara väldigt, väldigt glada över valet av er. Det måste kännas rätt bra som start. Ja, det är klart att det kan man ju absolut inte säga någonting annat. Det känns ju jättebra. Det gör det. Och det är klart att idag känns det som att det är för oss, och i alla fall för mig, men jag tror för oss alla tre här, alltså, så känns det som, ja, men nu gläds man. Det känner sig väldigt, det känns stort, och man är ödmjuk inför uppgiften och så vidare. Sen vet vi ju liksom att, som Olle sa, att på måndag går vi igång i de här uppgifterna, och nu gäller det ju att vi ska börja leverera. Nu ska jag leva upp till ett förtroende som har visat processen i och med att vi har bildat kyrka, men också visat oss tre att få det för stora förtroende att leda detta. Så att nu, ja, på något sätt, nu gäller det också att vi levererar, och det är vi väldigt inställda på. För att nu har vi kunnat säga länge att jag inte riktigt är, eller vi har ju det här först, och vi har mycket att tänka på nu, och det är konferens, och det är kansliflytt, och det är kanslilokaler, och det är som ska byggas upp, och ja, vad det nu är för någonting. Men nu är vi där, och nu ska vi börja leverera. Men idag njuter vi. Nej, men jag tänker som Lasse också, att idag är väl en dag då man kan unna sig att njuta av livet, och det finns ju ledare som får sitt mandat med strax över 50%. Det räcker med 51% ibland, och har ju mycket mer att göra än så, och det känns väldigt bra. Och samtidigt så måste man tänka på det här att vi måste bevisa att det här var rätt också. Vi kan inte bara slå oss till ro och säga det, att det var många som röstade på oss. Utan vi väntar hårt arbete. Stora utmaningar. Jag vill säga tack. Vi gör det tillsammans. Det är vad jag vill säga. Tack ska ni ha för att ni tog er den här stunden med oss på gemensamframtid.se, som är den plats där ni nu kan antingen snabbspola er fram mellan de olika avsnitten i den här lilla sanningen. Vi klipper ihop det sen så att det blir lite stramare. Men tack så länge, och vi kanske ses igen, men jag tror inte det. Jag tror att vi är rätt nöjda nu, och har vi massa mer program, och det kommer att bli mer sändningar framöver. Först gudstjänst klockan 7.
Det är så att jag försöker.